Ja, då har vi fått gäster här i studion. Våra sommargäster, Hanna Hedlund och Ville Crafoord, som ska ut på turné. Välkomna, hörni. Tack så mycket. Hovturné eller hovturné? Alltså, hovturné, givetvis. Det handlar ju om hästar. Så att, man kan säga att det är en ordlek. Det är både hov om man nu tycker att det ska bli lite hövist och så vidare. Men hov, kluck, kluck. Mm. Berätta lite om den här turnén. Det är 10:e året som sen du drog igång då? Ja, jo, men det började ju som någon form av liten kul sommarföreteelse för min alldeles egna skull. För jag tänkte att det var så spännande det här med att rida från plats till plats. Och jag är ju liksom förtjust i slott och lite sådana miljöer och sagor och lite sådär. Sen så har vi hållit på och det är lite olika artister som har följt med genom åren. Och så har det liksom sådär visa sig under resans gång att det här är en ganska liksom kreativ kombination. Hästar, musik. Det uppstår någonting i det här äventyret som gör musiken starkare. Och nu ska Hanna och ja, några andra, Martin Stenmark, Nils Berg, följa med. De är nya för året. Sen har vi ett gäng som brukar vara med. Måste man kunna rida? Är det en förutsättning? Alltså jag såg ju så här turnéschemat nu så här, och hur vi ska se. Då var det så här, ritt 2 timmar, alltså lunch, ritt 1 timme. Så att jag vet inte, jag tror att det är ganska bra. Jag tror Martin blev lite skakig. Jag har ändå ridit en hel del i min ungdom och faktiskt tagit ridlektioner under semester nu. Så jag ser fram emot det här jättemycket och jag blev glad. Och han var, oj då, det var ganska mycket ridning. Ja. Men vad var det som gjorde att du ändå gick igång på den här idén? Jag tror att det var dels det här. Och sen har jag flera kollegor och kompisar som har åkt på den här turnén och säger att det är väldigt roligt. Och som du säger, det är kreativt och det är liksom lustfyllt och liksom olika genrer. Så vi ska alla, alltså det är bra. Du är ju väldigt så här bra på att få alla att testa lite nya grejer. Jag ska ju till exempel spela trombon helt plötsligt. Ja. Vilket jag inte gör till vardags. Men lite vid husbehov. Och nu ska jag göra lite sånt. Så det är så här, man är alla lite utanför sin comfort zone. Och sånt är ju roligt. Exakt. Och det är vi ju tvungna att vara. Därför att vi är egentligen ett ganska litet band. Vi har ingen stor orkester bakom oss. Det är vi som är orkestern tillsammans. Egentligen ska ju inte folk bli så där jävla imponerade. Det är trots allt vårt yrke. Ja. Men för att återgå till ridningen och din fråga där. Så rider du själv? Nej. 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 Du ser för sig lite grann ut som en... Jaså, stort inte jag då, eller? Med bakgrund på K1 eller något. Hur som helst så är det så att det är bra ridning för de som har ridit. Därför att liksom, och när man håller på med hästar så kan man ge lite mer än vad man egentligen behöver om man tycker att man vill jobba med hästen. Men man kan också bara sitta och följa med, för hästar är ju flockdjur. Liksom. Och sen så placerar man då kanske folk beroende på vilken häst som passar. Så att en nybörjare kommer ganska fort inse att det här var ju rätt lätt. Det här känns liksom okomplicerat. Men det här med ridningen, det är liksom, det är för er så att säga. Ni redovisar inte det för publiken på något sätt med bilder och pratar om hästarna, eller det är ju transportsättet. Det liksom sprutar ur varenda por när man står på scenen. Det har inte du fått uppleva än, men du kommer skratta åt det. Men jag såg att vi ska rida in till någon scen. Ja, men dels det, alltså, med hela äventyret i kroppen så blir det så här, plötsligt så artister, liksom jag själv, vi kan ju vara rätt kinkiga ibland. Och ligger man på sånt där hotellrum och liksom fundera på vad man ska säga mellan låtarna, då kan man bli så att man börjar klaga på medhörning och säga, kan du höja hajaten lite? Men när man har ridit med så här fara för sitt eget liv hela dagen, då blir allting bara så här, jag överlevde. Men vem har varit, det måste finnas någon som har varit riktigt dålig på att rida genom åren. Men sen så har det gått fort. Jag menar, kolla på Dogge till exempel när han var med. Han hade inte suttit så mycket som en sekund på en häst. Men han hade liksom känslan redan innan, han var taggad. Jag är gaucho från Venezuela liksom. Så han kastade sig upp på hästen och drog iväg. Pang liksom. Men hörni, oerhört uppskattat av publiken. Jag var inne och kollade, det är slutsålt. Nästan alla föreställningar redan. Vad är hemligheten bakom det då? Är det samma publik som återkommer, Ville? Ja, dels är det. Och det har ju blivit jobbats upp under många år. Men också i år så skulle jag nog påstå att vi är lite mer utåtriktade än vanligt. Vi har liksom berättat för fler människor vad det är vi ska göra. Så att... Det kan ju vara en fördel. Nej, men det beror på. I många år har det varit mysigt att göra det här i smyg. Du hade till och med som slogan, psst, berätta inte för någon. Det blir mysigare så. Det snackas om Robin Hood-tema också.
Hur kommer det att arta sig? Ja, det kommer väl. Vi kommer fram till det att det är just det som du beskrev tidigare också, det här med saga, och det är något som förenar oss allihopa, att man liksom får vara lite grann som i en saga, och då kommer fram så här, Robin Hood är väl den liksom ultimata sagan, ja, för oss alla på något vis. Martin gör lite grann också. Han har ju haft det som en del av sin jättefina show som han har kört. Mm. Så att jag ställer väl upp på vara Marion då, eller Broder Tuck. Okej då. Nej, ja, men jag tror vi kan byta roller efter ett tag. Jag kommer sluta med att det är Hanna som är prins John. Men kommer det utveckla sig under? Alltså, ni har ju flera föreställningar. Kommer det utveckla sig under så att det liksom inte är samma? Det man, om man går och tittar första kvällen så är det inte alls samma sak som man tittar på. Ja, men lite samma kommer det ju vara, men det kommer ju självklart att utvecklas. Vi har ju inte heller, vi har ju repat här under våren, sen har vi inte setts på några veckor. Så nu ska vi ner och repa först ett par, tre dagar innan vi liksom ju, har premiär. Vi har ju premiär på stället som heter Mormors bod. Det är ett jättelitet ställe som ligger mitt uppe i skogarna. Liksom. Vi är på ett berg faktiskt, märkligt nog för att vara Skåne. Sen så tar vi oss vidare, och när vi kommer då till exempel till Flyinge här. Mycket trevligt, tror jag. Så är ju det en enorm ryttaranläggning som skapar en helt annan miljö. Och då har vi också gjort fyra konserter och har fyra dagars ridning i oss. Så, det är så alla kommer att stå bredvid. Föreställningen kommer att se väldigt annorlunda ut. Men anpassar ni konserterna förstås då efter plats? Ja, alltså miljön som vi befinner oss i är en otroligt stor del av föreställningen. Och jag har till och med uppmanat folk att för att vara med i föreställningen kan man klä sig lite Robin Hood-aktigt, och då får de gå upp och köra en låt. Ja, men det är Skåne framför allt. Har ni några planer på att ut och rida i norra delarna av Sverige då? Vi får se. Det är ju tveklöst en slags föreställning som hela Sverige behöver se. Och jag tror att vi kommer jobba på några konserter nu med skärmar och sådär, så att folk kommer ta större del i vårt ridande och miljöerna. På det sättet kan man ju ta med sig hela vackra Söderåsen upp till Skellefteå. Liksom. Mm. Mm. Och Hanna, du kommer att jobba med Martin. Mm. Hur ska det bli då? Ja, men jag hoppas att det kommer att bli bra. Nej, men det känns helt ärligt, känns det lite lyxigt nu. Nu har vi haft semester här 4 veckor, barnsemester. Jag tror alla småbarnsföräldrar känner igen sig att nu är skönt att få åka iväg. Och nu blir inte det här semester, men någonstans är det så himla trevligt. Så det blir en kombination av jobb och lite semester. Mm. Och lite roligt klipp är Hanna där man visade att semestern inte alltid är semester. Nej. Ja, det var många som kände igen sig i det. Ja, jag tror det här kommer bli mer semester. Jag är övertygad om det. Att du och Martin kommer nästa år också. Äntligen kunde vi slappna av. Men däremot så ska jag sätta Hanna på press där, för att hon är min... Jag har utnämnt henne till lärare för mig i Instagram-världen. Så att nu Hotunén har ett alldeles eget Instagram-konto som jag med Hannas hjälp tänker jag ska lära mig hur man gör. Du har redan lärt mig lite grann liksom, hur man beter sig och sådär. Jag tycker det är jättesvårt, jag är gammal gubbe. Liksom. Sociala medieproffs får du lägga till. Ja, det ni verkar redo. Trombonspelande där och så ribbyxorna på redan där, Ville. Så att det känns väskorna som att ni är packade. Jag trivs i den här uniformen. Mm. När sa vi att första är inne? 29 juli i Stenestad. Det är ju tyvärr utsalt. Om folk har biljetter så vet jag att i Flyinge finns det, och Krapperup gör vi en extra konsert. Så att där kan folk komma. Spännande. Stort lycka till nu. Ja, härligt. På hästarna nu då. Ja, exakt. Det blir någon föreställning. Det ska nog gå alldeles utmärkt, tror jag. Det tror jag. Kanske vi skulle klara av också.